Persbrandt, Sveriges kanske mest omskrivna och populära skådespelare. Ja, hej. Den stora publiken upptäckte honom i Rederiet. Vad var det med honom? Sen blev det Dramaten och alla de tyngsta rollerna. Han har vunnit både guldbaggar och gjort 31 Beck-filmer. Har ni någonting emot att jag fortsätter? Han verkar ha levt ganska hårt periodvis. Men nu är det ett helt annat liv. Idag är han teaterdirektör, konstnär, pappa och ska nu flytta ihop med sin partner Sanna Lundell.